Varmt välkomna till EFN Råvaror. Det är den 8 juni, en måndag och en dramatisk sådan får vi säga med pågående raketangrepp mellan Israel och Iran. Som ett resultat av detta stiger oljepriserna på nytt. Brent klättrar 4% till $97 fatet. VTI Texasolja ligger $3 lägre. Med oss för att smälta intrycken och snacka diverse olika råvaror. Lars Henriksson på råvarufonden Kentaur. Väldigt roligt att ha dig här. Vad säger du om marknaden om vi börjar i oljan och geopolitiken? Nej, men kul att vara här. Tack. Ja, det är ju lite grann det här vi pratar om. Jag var ju här även när det här bröt ut då, och den här typen av konflikter som vi konstaterade också, de blir ju i princip alltid med undantag för Venezuela då längre än vad man trodde från början. Det är svårare att hitta konsensus. Det är ju så många parter inblandade i den här konflikten nu också, om man tittar till Israel och Libanon. Och sen har ju även stora delar av övriga Gulfländerna dragits in. Så det ser ju allt annat än lättlöst ut. Och oljepriset, det kan man väl ändå tycka kanske inte har stigit. Jag är inte en oljeanalytiker och vi på Kentaur investerar inte i olja, men det är klart att vi följer den ändå för att det är avgörande för prisbilden på en mängd olika andra varor och inte minst avgörande för inflationsförväntningarna och bilden runt om i jorden. Men vi är väl kanske både du och jag förvånade över med tanke på vad de experterna sa att oljepriset inte ligger än högre idag. Det var ju prat om $150 efter en månad bara. Och nu har vi klättrat upp till 97 som grafen visar, men det är ju även under tidigare nivåer på ungefär 110 där vi har haft toppar. Ja, och här har vi ju liksom ändå legat nu ett par veckors tid ungefär runt $100. Så vi får ju se när den här explosionen då som många förväntar sig kommer. Nu pratar man om slutet på juni, att det är slut och så vidare. Ska man sammanfatta oljemarknaden så är det väl ungefär så att 105 miljoner fat om dagen, det är efterfrågan. Det som kommer ut nu är 95 miljoner fat. Då. Alltså, det kommer ju ut olja från Mellanöstern via Röda havet-ledningen och en del andra rännilar. Men det som har förhindrat prisuppgången är ju uppenbarligen att man har dragit ner ganska ordentligt på strategiska reserver runt om i jorden, inte minst då i USA. Frågan är förstås om det kan få någon slags effekt ifall tidsrymden blir för lång så att säga. Ja, alltså det är väl onekligen så att det kommer att ha den effekten att vi kommer ha mycket svårare att komma ner till de priserna som var innan den här krisen. Även efter? Ja, det ligger nog väldigt långt framme. Och det beror ju dels på att man måste fylla på reserverna igen för att de är ju väldigt, väldigt låga nu i flera länder. Det beror också på att man måste återställa infrastruktur i Hormuzområdet. Och det där är ännu mer svårt när det gäller gas. Där vet vi att de stora gasanläggningarna i Qatar har blivit väldigt skadade. Och vi har sett att naturgaspriset har ju fortsatt upp nu faktiskt. Så vi kommer att leva med högre priser i alla fall under en längre tid. Sen har vi når $150 eller inte. Jag är nog inte rätt person att tala om det. Jag pratade med rätt person potentiellt, Anna Rosenberg, geopolitisk expert på Amundi, om just marknadens motståndskraft mot den här typen av geopolitisk oro. Så här lät hennes resonemang. Markets don't really want to miss out on the AI rally that is happening. They are not yet in a position where they want to seriously contemplate the downside scenario. I think that's a matter of time. If this situation persists for another month or two, once the inventories start to run down much faster, especially in Asia, which is the most affected, I think we're going to see a more pronounced market reaction. Kanske väntar mera reaktion på marknaden längre fram. Hela det resonemanget på efn.se. AI som en viktig faktor också på råvarupriser. Man är för upphetsad av AI-rallyt för att riktigt ta till sig geopolitiken. Ja, precis. Marknaden säger liksom, titta inte på det där med oljan och det här. Titta på det här istället som händer genom AI och så vidare. Och än så länge så verkar ju det uppenbarligen ha lyckats. Vi får se om dagens börsoro. Kospi och koreanska aktier tillsammans med halvledade aktier i fredags var ju
ställde ner ganska kraftigt. Vi får se hur länge det håller i sig. Men vi byter råvara till guldet. Jag har en graf på guldet som visar dels att guldet inte stått emot i fredags eller idag som någon slags säker hamn. Guldpriset har ju efter en topp i början av året faktiskt rasat ganska markant under 200 dagars glidande medelvärde, vilket oroar en del bedömare. Några reflektioner från dig på guldpriset? Ja, nej men jag var mer positiv till guldpriset än så här. Jag trodde att vi skulle få en nedgång i viss rekyl, men det har gått längre än vad jag och vi har sett. Vi är fortsatt positiva till guld, men vi är betydligt mer positiva på andra råvaror. Till exempel vete, koppar och så vidare. Men jag tror också att det är som sagt guld, säker hamn historiskt, men det beror också på var den hamnen ska vara säker ifrån. Problemet som jag tror har varit för guldpriset i stor utsträckning i just den här krisen, det är det att de länder som är insyltade mest i det här och som har störst svårighet på grund av krisen, det vill säga länderna runt Mellanöstern, inklusive Turkiet, för deras del så har guld varit en säker tillgång som de nu tvingas att realisera för att hålla uppe så att säga sin betalningsförmåga. Det är ju negativt för guldet. Jag skulle ändå säga på lång sikt kanske inte så negativt för guld, för det visar ändå att guld är en tillgång som man kan hålla. Likväl som dollar till exempel i en valutareserv. Och det visar ju även det här. Ja, intressant reflektion. En del centralbanker har gått från att vara köpare till säljare, kan vara en faktor. Ja. Och även privata investeringar. Det finns stora guldinnehav privat i Mellanöstern. Du har med dig en bild som visar privata guldinvesteringar i formen av ETF-flöden. Förstås ett populärt sätt att investera i ädelmetaller, liksom andra råvaror. Någon reflektion kring vad vi ser här? Nej, men ETF är ju den mer spekulativa delen av ETF är ju ingenting som centralbanker håller och så vidare, utan det här är ju då börshandlade fonder. Så jag skulle säga att det ligger en hel del retail i det här, och där har vi ju haft en spekulationsvåg som har varit väldigt drivande i guldprisuppgången. En annan råvara, du nämnde vete. Jag noterar att majspriser har sjunkit nu på morgonen i nyhetsflödet. Terminspriset ligger på $4,17 per skeppa, eller bushel som jag förstår motsvarar ungefär 35 liter. Tydligen är det här det lägsta sedan oktober förra året. Bra väder och bristande kinesisk efterfrågan, trots löften om att köpa mer under tullförhandlingarna, är faktorer här. Du har ju pratat positivt om vete. Jag slänger in majs här. 2 råvaror som vi spekulerat i att de ska bli dyrare, men det har inte spelat ut riktigt än. Nej, det har jag inte. Vete är det vi har satsat på. Majs har vi inte satsat på i termer av någon övervikt. Det svåra också vi är däremot överviktade i socker. Vad det gäller både majs och socker så är det 2 varor som också ska bedömas utifrån energikrisen, eftersom man i USA gör mycket etanol av majs och socker, motsvarande sak till exempel i Brasilien, att man gör mycket etanol av det. Tror på så vis också att nedgången för majs är klart, alltså den potentiella fortsatta nedgången är klart begränsad. Vete, nej, det har inte slagit in än. Vi är benhårt övertygade om att det kommer att slå in. Jag ska säga, vete och koppar är väl 2 av våra absolut starkaste övertygelser i dagsläget. Koppar är lätt att förstå i termer av elektrifiering och det strukturella ekonomiska skiftet i världen. Ja, vi kan återkomma till koppar, men du frågar om vete. Jag ska prata vidare om det. Nu kommer det på torsdag nya siffror med prognoser på amerikanska veteproduktionen för det här året, och det kommer att vara klart lägre. Hur mycket lägre vet vi inte. Det spekuleras ju 20% lägre veteproduktion i USA, som är en av de stora exportörerna i världen. Och det beror ju på både på svår torka i stora odlingsområden i USA, men också då på det låga priset plus då höjda kostnader i termer av diesel och gödningsprodukter. Så att vi vet att det kom rapport från Rabobank förra veckan om att den australiensiska veteskörden kommer att vara 40% lägre i år. Andra säger 26%. Men det här är 2 stora exportländer där vi ser dramatiska nedgångar i produktionen.
Och gissningarna nu ligger på 20% lägre i USA. Det kan ju till och med bli mer. Så de här sakerna sammantaget, jag har otroligt svårt att se att vetepriserna går ner. Vi hade en bild uppe medan du pratade som jag vill att du förklarar för oss. Vi såg producenternas nettoposition i veteterminer och vetepriset som alltså fortfarande ligger relativt lågt i orange. Varför är producenternas positioner intressant att hålla koll på här? Nej, men det är klart att när det har varit sån otroligt lövtunna marginaler på vete, eller egentligen negativa marginaler, men om man tittar på liksom även då för att få någonting över till täckningsbidrag för de fasta kostnaderna som jordbrukarna har. Då har man varit mån om att åtminstone säkerställa någon högre typ av prisnivå. Därför har producenterna korta nettopositioner i vete. Det har de ju alltid, kan man säga, eller i snitt, inte alltid, men i snitt över tid har de ju det eftersom de är producenter naturligtvis. Men de här positionerna har växt på slutet och det här utgör ju också en fara, för stiger priserna väldigt, väldigt snabbt, då kommer, det vet vi att det blir margin calls då som kan utlösa tvångsköp och så vidare. Så när det väl börjar gå upp vetepriset så kan det gå väldigt fort och vi tror att sommaren här blir ett rejält test. Vi har ju dessutom väldigt osäker världssituation i Europa också. Så den enda regionen där vi vet att kommer att se ut att få en riktigt bra skörd nu, det är faktiskt Indien. Men de är väldigt, väldigt stora producenter, men de är inte stora exportörer. Ja, intressant och potentiellt oroväckande. Jag tänkte vi kan avsluta med lite inflationsrisker. Om det blir som du beskriver, vi får högre vet och högre matkostnader på bredare front i kombination med den oljediskussion vi inledde samtalet med, så låter det som att inflationstrycket från råvarusidan lever kvar ganska länge. Jag har ju själv jobbat på en makroanalysavdelning och då jag såg en tendens då, jag ser en tendens fortfarande att makroekonomer underskattar det pristryck som kommer just från råvarusidan. 2008, sommaren innan den krisen, så var oljepriset också uppe på $150 på fat. Det är klart, det var inte det som var det som fällde avgörandet, men det bidrog ändå till ett typ av tryck i ekonomin som inte var hälsosamt. Och det var likadant så när vi fick början på förra inflationsuppgången 2020, då såg vi tidigt signaler och stigande inflation i USA och Europa. I Sverige sa vi, nej, det gäller inte oss, vi har en annan avtalsrörelse och så vidare. Den kom hit också. De här signalerna föder in i inflationsplanen mycket, mycket snabbare. Pratar man, och det här gäller ju naturligtvis energi, men som sprids ut till andra tillgångar. Det är lite annorlunda vad det gäller metaller då, skulle jag säga, men specifikt koppar då som vi har en lång position i. Där vet vi ju att den globala produktionen är idag runt 23 miljoner ton om året. Vi kommer att ha en efterfrågan 2050 enligt de prognoser som ligger, ska sägas, på ungefär 50 miljoner ton om året. Och det här finns det ju liksom stora projekt på gång. Vi har ett utmärkt exempel med fantastiska bolaget Viscaria som öppnar upp snart och börjar bryta nästa år. Men de andra projekten, de ligger, om man tittar på det gigantiska projektet nere i Sydamerika till exempel, som Lundin Mining bedriver tillsammans med BHP Group. Det är ungefär 10 år innan vi börjar bryta det. Så att det här är långa processer. Det går snabbare att komma till rätta med brister på till exempel jordbruksprodukter. Så ja, fortsatt efterkälke jämfört med efterfrågans tillväxt på koppar. Dagens sista bild accentuerar det du har pratat om. Här ser vi ganska många råvaror i en stigande pristrend. Ja, och det är ett lika viktigt ämne som jag ser. Men jag tycker att den här bilden är intressant och vad bra att du tog upp den till slut, Gabriel. För vi ser precis det jag pratade om här, det vill säga vi hade den här uppgången då 2020 på råvaror. Det var liksom ändå en väldigt, som vi ser här, drivande del av den inflationen vi såg. Så
Och nu ser det minst lika markant, eller snudd på lika markant ut, ska man säga. Ja, vi ser det här som steg 2 i någonting som kan bli... Då pratar man ju om transitory inflation, alltså övergående inflation. Det gör man inte riktigt idag och jag tror att det finns anledning till att man inte gör det idag. Oroväckande men insiktsgivande som alltid när Lars Henriksson gästar vår studio. Stort tack för att du kom hit och stort tack ni som tittat. Råvaror är tillbaka här igen om en vecka som vanligt.